das sollte schon mal bei. Varför filmar du här? Jag filmar hissen. Du filmar hissen? Ja. Okej. Okay. Är det något speciellt med hissen? Det är en hobby jag har. Är det... Du testar kameran eller vad? Du bor här kanske eller du... Jag har en intresse för hissar. Jaha, okej. Okay. Ja. Det finns ju en del olika... Ja. Ibland kan man ju undra hur länge de håller.